Så här är lite stämövning då för inför Touch the Sky. Och här kommer bara överstämman på na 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 na. Då har vi den så här. Na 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 na. Där har vi den. Jag tar den en gång till. Och na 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 na. Yes, i nästa klipp kommer då understämman. Och sen kör vi tredje klippet allt tillsammans.